Ja, då har vi Peter och Glenn Kagen här. Imorgon är det dags för match mot Skövde. Vi inledde säsongen med 6 raka förluster, men nu har det blivit 6 poäng på de 3 senaste matcherna. Vad tror ni är, vad är det som har gjort skillnaden? Vad är det som... Jag tror att det är dels att våra spelare har börjat lära sig vad Division 2 handlar om. Att vi har kommit in lite i tempot och allt det där. Det gäller att, är man på plan så gäller det liksom att vara 5 i anfall, 5 i försvar. Det är mycket det tror jag också. Plus att nu har vi mött lite i den situationen, sämre lag. Vi har nog haft tuff start. För oss har vi haft några plumpar där mot Tygvike, men annars så hade vi tuff start. Vi har haft lite lättare motstånd nu. Nu väntar alltså Skövde som spelade Division 1 förra året. Så det lär bli ett högt tempo. Vad tror ni om lagets chanser i matchen? Jag tror vi har ganska stora chanser. Jag tror de känner det att vi har kommit igång och vuxit in lite. Jag tror de har lite respekt för oss. Och jag tror det gäller att få en bra start. Man får inte hamna i underläge i Skövde med ett par mål. Då blir det tufft. Men kan vi få en bra start så tror vi har stora chanser. Då hoppas vi att det blir poäng. Tack så mycket. Och så ett tillägg bara. Så vi hoppas att Arvin Kalle går bra, för vi kan in på quizen ikväll nu, så han får bra humör när han kommer till samlingen imorgon. Det får vi absolut hoppas. Ja.